Hej allesammans och välkommen till dagens hiss och diss. Jag vill börja med att dissa min jävla sega dator som inte vill ladda upp vloggen från igår. Jag försökte ladda upp den igår och tröttnade på att vänta, så gjorde om det i morse och jag började 8 och så här står den fortfarande. Nu är klockan 5:30 ungefär. Jävligt irriterande. Och jag skulle vilja hissa min underbara balkong som jag sitter på idag. Och läst och haft det allmänt avslappnat och trevligt. Glöm inte att prenumerera. Ha det.